Ja, vi ska ta ett godtyckligt tal n. Vi pratar i vårt vanliga talsystem, det decimala talsystemet, bas 10. Och så ska vi visa att 9 är en delare, alltså talet n är delbart med 9 om ens siffersumma är delbar med 9. Och vad betyder det? Jo, det betyder att i vårt vanliga decimala system så skulle jag ju kunna skriva mitt tal n som, alltså jag gör en basutveckling helt enkelt. Jag har ju ett antal olika koefficienter, vi kan kalla dem för a1 till a0, där n är godtyckligt stort. Det finns godtyckligt många, det beror på hur många siffror den har. I det här fallet så säger jag att den har lilla n antal siffror. Och den här koefficienten, den är ju värd, den har den här positionen i talet. Om det hade varit hundratal så är detta hundratalssiffran. Nu är det entalssiffran. Och så gör man så här. Det blir an minus 1, t upphöjt till n minus 1 och så vidare. Ända ner till, vi kan säga a1 gånger 10 plus a0 gånger 1, eller t upphöjt till 0. Så här kan jag ju representera alla tal i vårt decimala talsystem. Och vad jag kan konstatera här nu är att mod 9, för vi ska ju dela med 9, så kan jag se att alla de här 10-potenserna, alltså 10 upphöjt till k, det är ju kongruent med 1 mod 9. Det gäller ju. Därför att den där 10 är ju 1 och 1 upphöjt till k är alltid 1. Så detta gäller för alla 10-potenserna. Detta innebär ju att det här talet n mod 9, jag får skriva kongruenstecken här, det är ju lika med de här koefficienterna bara. An plus an minus 1 plus a1 plus a0. Alla de mod 9. Och det här är ju siffersumman. Så villkoret jag har här nu, det är ju att de här siffrorna i talet n, om nu talet n ska vara delbart med 9, då måste ju den summan av siffrorna vara lika med 0 mod 9. Det vill säga, det måste vara delbart med 9. Det är det som är logiken i det här. Så summan av alla de här siffrorna i talet n, de måste ju vara lika med 0 mod 9. Och är de det? Ja, då är talet n delbart med 9. Det här ska förresten gälla för alla k som tillhör z. Och då får vi sätta plus, vi tar positiva tal k. Vi går ju bara ner till nollan här. Bra, tack.